Standarder innebär att man arbetar på ett förutsägbart sätt. Man vet vilken kvalitet man får. Det är en best practice. Och fördelen med standarder, det är alltså att man har nått konsensus mellan olika yrkesgrupper och mellan olika länder i Europa. Och fördelen är då att man kan läsa varandras rapporter, man använder samma terminologi och liknande arbetssätt. Och det gör att det kan bli en högre vetenskaplighet i rapporterna som man skriver. Det finns standarder som går att använda inom flera olika områden. De passar för byggnadsvård, för fornlämningar, de passar för laboratoriearbete och för flera olika yrkesgrupper. Det kan vara bra för byggnadsantikvarier, för arkeologer, för konservatorer, för kemister och ja, alla som på olika sätt kanske tar beslut eller utför kulturvård. Det finns flera olika typer av standarder. Det finns standarder som är mer övergripande, som handlar om terminologi och som beskriver processer för kulturvården. Men det finns också standarder som går in på olika områden. Till exempel standarder som montrar eller ljussättning för museer. Det finns också standarder för transport, förpackning. Det finns standarder för laboratoriearbete, för provtagning, för analyser. Och det finns standarder som handlar om byggnadsvård och arkeologi. Det finns kort sagt standarder för i princip varenda yrkesgrupp som har med kulturvård att göra. Det är också flera standarder på gång som handlar om byggnadsvård och det är bland annat om hydrofobering, karaktärisering av murbruk och om undersökningar av färglager som är på gång.